So she let me up and in my mind sky high. And I'm starting to forget my memories, time flies. Vad tycker du? Stolt över dig. Ja, jag är också stolt över dig. Nu ska jag bara sätta i den. Du, det här har jag planerat ända sedan jag började med YouTube. Alltså för 4 år sedan så har jag alltid sagt att när jag når 1000 ska jag gå runt som en tjej en gång. Jag är lite vit med dig för att den här tar ju bort det röda liksom. Så det kan vara det. Jag ska tydligen filma Douglas idag och gud. Douglas, fan har du på dig? Nej. Hade jag vetat om det här hade inte jag gått med på det här. Så du vill legit att jag ska filma dig så här hela dagen? Spring inte, kom tillbaka. Du kan inte tvinga mig. Jag känner inte honom. Mm. Alltså, tycker du inte det räcker med tjejer i vår klass eller? Det kommer ju bara komma fler så efter mig nu. Eller fler killar. Ja, just det. Som han följer efter mig hela tiden. När det bara vill man så ska sminka mig också. Känner jag klart. Ja, sen så blir det bra. Och sen om inte nu sitter med på maten så har ju han. Det var jag får inte, alltså kolla om jag drar upp här nu. Vi ser om du har på kallningar. Cause I'm trash. What's bloody trash? Ja, får jag ta en selfie med dig? Jävlar. Jag ångrar mig, kan jag gå? Hallå. Ja, oh, för fan, nej, nu är det folk som hälsar på. Nu kommer inte de vilja gå här länge. Nej. Och kommer inte. Vad är det fan? Vad sexig du är. Klart att fan, det kommer så här barn och skit nu. Men... Just det, jag har inte ens sagt hej och välkomna till dem här. Jag ska min tjej innan. Är det brusy? Ja, du har inte ens sagt hej till er. Så hej och välkomna till en ny video. Specialvideo. Tack till 1K. Det betyder fett mycket. Stanna dig ute nu. Nej, lägg av man. Sluta. Nej, jag tänker inte gå upp. Har du sett mitt hjärnspank? Jag vet att du har det. Men ändå. Sexigt. Men ändå. Nej, jag ska... Oh, what the fuck. Kändes det är mitt andra hjärnspank. Nej. Ut som en väldigt musklig tant. Nej, jag skojar. Felicia, kolla min nya tjej! Kläder, vad har du på dig? Jag har också kläder på mig, vad har du på dig? Jag kan inte, jag orkar inte. Ja, vad fan, du på dig kläder? Exakt. Har du 1000 följare på TikTok, eller? Alltså, är du stolt nu, eller? Jag är fan känd nu. Ja, är du stolt? Nej, jag vill hem. Nej, jag vill hem. Jag väntar bara på att filma så hon ska fan sminka mig. Ja, just det. Det måste vi komma. Sminka mig då! Då har vi foundation klar. Det är så jävla avblick man ser. Douglas. Det som man inte solat på. Titta in i kameran. Ja. Ska vi köra lite Edova? Här då, va? Men det blir bra då, va? Nu tar vi mascara då, eller? Ja, det här är jävligt svårt. Åh oh, jävlar. Jävlar vilka ögonfransar du har. Förlåt. Du kommer inte klippa av dem eller? Jo. Nej. Adam du kan ju fan sånt. Ta det lugnt. Ah fy fan. Det var det. Nej. Nej det var då nej. Vi klipper Douglas. Kan jag göra så? Ja det kan. Ja. Vänta inte för mycket. Ah, vänta inte för mycket. Lite upp. Han var nära. Adam du fan ingen kamera. Douglas. Okej. Okay. Jag ser inte fint ändå. Det är jag inte. Nej. Ja, jag älskar det. Åh, jävlar. Ja. Fan, jag ser så mycket äldre ut. Ser du äldre ut? Jag ser fan mycket. Men jävlar, man ser ju fan min muskel. Åh, jävlar. Ja, men... Jag ber. Ja, men ja, det var jättebra. Douglas, hallå. Vilma. Hallå. Jättebra sminkat. Vi måste få se dem, typ kommer. Varför har inte jag... Nu kan jag fan gå upp till målsalen, inte. Där ser man inte. Alltså, jag vet inte. Alltså, i kam. Jag ser det knappt ut som dig. Fy fan. Jag har haft idrott, okej.
Hallå, hallå. Jag kommer inte äta imorgon, jag kommer sticka till hennes köp och köpa något. Jag blir det. Sluta vara så dryg, vi ska äta i matsalen. Jag ska inte, för min klass sitter där och de lämnade mig. De bara, jag kommer inte äta med dig. Vad gör du? Fan, är du bönen? Jag har stickat hennes köp. Men vad fan? Jag kommer inte äta i matsalen, jag kommer sticka till hennes köp och köpa något. Eller lite innan 12 typ. Ja, fast det är ju ännu väl då. Kommer du synas i kameran? Ja. Visst är inte. Sitt och kolla på min bror då. Går vi på här? Ska vi ta den här? Ja, vi tar den här. Alla fan! Låt mitt hår över en dick just nu. Det syns inte. Kan du bära? Kan du bära? Ska det? Det är inte nu. Nej. Låt en kille eller låt en du bar mig. Jag filmar det. Har du på dig kniv i affären? Isa. Leo. Tjena. What the fuck har du på dig? Ja, men det är någonting jag känner här. Vinka till någon nu. Kan du vinka till polisen? Jag vinkade till honom. Jag vinkade till honom. Grattis, du kunde gjort bättre. Vinka igen då. Vad tittar du på? Jag vet att han är sexig, men han är min, så lägg av. Nej, jag får det. Nej, fan, tyst. Nej, jag bryr mig inte. Det var han som vi tar. Jag har redan slutat nu, jag ska gå till ekonomen nu. Vi har slutat nu. Har du slutat nu? Jag har slutat. I apologize, bitch. Han mår inte så bra. Han mår skitbra. Vad fan är det med dig? Jävla man är en sugglafan. Men du såg det innan, du vet att det blir så nere. What the fuck? Oj. Jag kan bli din nya kamerakvinna. Alltså jag dör. Oj, men kan du packa ihop dina grejer, snälla? Jag kommer in så gött när jag slutar säga. Jävlar. Okej, nu har vi en liten life update här då. Douglas, hur ska du ta dig hem från skolan idag? Oj då. Ska du ta dig hem från skolan idag? Jag går hem. Ska du gå hem? I regn? Hur tänker du då med så här smink och sånt där? Det blir helt bra. Okej, jag tänkte jag kommer fan inte gå så. What's in my bag kan vi köra också. Halloja, allover. Ja, precis. Douglas, massa sladdar. Nu på helvete. Nu så ska vi... Tack så mycket, en peruk. Och vad har vi i din lilla väska då? I min? Ja. Ingenting. Typ. Med smink för tvinner. Vilket håll ska du gå? Det är jättedåligt väder, det regnar som fan. Och då... Ja, där är den, vet du när. Som ni får en underbar dag eller kväll eller morgon när ni kollar på den här videon. Så ses vi i nästa video. Ciao. Innan det... Ska jag ta av mig... Denna. Så här ser det ut i varje fall. Äntligen. Så ni får det bra. Ciao.